Nu kom det där, hon är 10 minuter över 2. Vi ska veta, vi sitter en stund till med säkerhetsbältet fastspänt och vänta om på långittgången och flygelsbältgången fri på den fronta andra gång. Intressa filter med säkerhetsbältet är släckt och flygelsäget till och blivit parkerat. Vi blir omtroppningar med ett andra gång. Ni kan belagt i storcykan framför er samt upp i härtillan ovanför er. Och vi ska be att ni är lite försiktiga när ni öppnar härtillan ovanför er. Saker och ting kan flytta sig under flygats gång. Så att några av era medpassagerare och passagerare inte får en flaska eller två i huvudet. Besättningen här ombord och i Katajma att ni har haft en daglig stopp på semestern. Vi önskar en riktigt skön semester här nere på Kanarieöarna. Och välkomna på den här semestern över. Vi säger tackar och gör på återseende.